Tanken på resten av livet utan henne var för svår att ta in. 12. Stina öppnade dörren och drog en djup Det såg ut som om en orkan dragit fram. Klockan hade redan hunnit bli halv ett. Fyra skulle hon vara på rull igen för sin kvällsrunda. Hon var inte hungrig eftersom hon fikat hos alla sina vårdtagare under förmiddagspasset. Istället bestämde hon sig för att först städa upp i röran innan maten, istället för att äta två gånger. efter skulle det bli att tacka nej till åtminstone några av alla fikastunderna om kläderna skulle passa framöver. Det fanns inte ekonomi att gå och köpa helt ny garderob. En kaffetår kunde vara okej att ta. Det var nog mest för att få sällskap vid kaffet som i princip varje vårdtagare såg till att vänta med det tills hon kom. Och vem kunde klandra dem? Det mest händelserika för många av dem var när hon eller posten kom. I övrigt hände inte så mycket. Hon satte på radion och började plocka upp kläderna som låg utspridda i lägenheten. Sen rensade hon ut all reklam som låg och skräpade innan hon drog dammsugaren en sväng. När hon stängde av den hörde hon att de nämnde något om New Mining AB på radion. Reporten sa att de hade sökt vdn för en kommentar, men att de inte hade fått tag i honom, men skulle fortsätta försöka. Hon undrade vad det var New Mining AB gjort denna gången. De verkade alltid vara inblandade i något och sällan sånt som var positivt. Hon såg sig nöjt omkring i sin nystädade lägenhet. Nu skulle det kännas bättre att komma hem efter kvällspasset. Hon gick in i vardagsrummet och ställde timern i telefonen på 20 minuter och la sig i soffan för en tupplur. Sömnen var orolig. Hon kom inte ihåg vad hon drömt mer än att det var forsande vatten inblandat och en stor svart hund med vita händer under ett rynkat ansikte. Urste var så jobbigt att vakna på det här sättet. Inte rofyllt, utan som om kroppen kände på sig att något farligt lurade runt hörnet.